Kungsbacken, midsommarfirandet 2016 och en trevlig stund tillsammans. Nu är den på gång upp med hjälp av stöd och stånd från allmänheten, så tror jag att det ska gå bra. Ta hjälp av stötterna, mina vänner, så är det mycket enklare. Ja, det hjälper att klappa. Ja, det ser ut att gå bra. Jag är mäkta imponerad av manskapet som på ett alldeles förträffligt sätt har fått upp midsommarstången på plats, mina vänner. Och ringarna svajar runt. Ni har lyckats. Ni har gjort det fantastiskt bra. Tack ska ni ha. Och nu, mina vänner, nu ska vi köra igång med dans kring midsommarstången. Ja, nu kommer det ju. Vi ska ha roligt så att blommorna är små. Vi ska ha roligt, det kan ni väl förstå. Åka karusell och äta karamell och fröjdas hela dagen ut till Nora. Vi ska ha roligt så att blommorna är små. Vi ska ha roligt, det kan ni väl förstå. Åka karusell och äta karamell och fröjdas hela dagen ut till Nora. Ta en gång till, va? Så ingen ser mig. Vet ni vad jag heter? Spetsnäsa. Skratta inte åt min näsa. Vad var det bästa sådana? Jag tar ju mycket på det. Det är samma text. Men det ser ut att stå på. Vad hade de som jag skulle... Det är en kanske. Kunna kapa det här på ett bra Det ska bli en krok och nu det ligger nog där någonstans vi skulle... Maffia. Snälla, kom på er. Det är okej.
Hallå!